Hallå, Handelsträdgårdens vänner här på YouTube. Det här är Skillnadens handelsträdgård efter stängning. Fredag, vecka 2, 2024. Jag heter Sara Bäckmo och det är jag som driver handelsträdgården. Och har haft öppet här idag, det har varit en väldigt lugn dag. Folk är frusna, tror jag, håller sig hemma. Försöker hålla värmen. Det var minus 22 grader när jag lämnade hemma för att köra hit i morse, och när jag kom hit så var det minus 18 grader. Och då, när det är så kallt, då fryser det ute och inne. Så här på handelsträdgården är det är kallt. Här i packrummet i vår butik så var det 6 grader när jag kom i morse. Varmt. Och nu när jag har haft öppet hela dagen och växthusdörren där har varit öppen, då har värmen krypit uppåt 8,5 grader. Men man måste vara riktigt varmt klädd om man ska jobba här och röra på sig ofta. Och det har jag lyckats med. Det har varit en jättefin dag. Lugn och härlig, men jag har fått mycket gjort. Och den här videon är ju ytterligare en i en serie om blommor härifrån handelsträdgården. Ni är ett tappert litet gäng som varje vecka följer med för att se vad vi kan hitta på i blomväg just från vår lokala blomodling. Och vi har ju haft några veckor nu, vi började göra de här videorna i oktober tror jag. Och så var det, vi behövde ha en liten paus när vi var sjuka, för då skulle ingen vilja titta på oss ändå. Men nu är det liksom inte längre en fråga om liksom att kunna svara om vi kan ordna blommor som är lokalt odlade från Kalvsvik, som alltså ligger söder om Växjö i Småland, Kronobergs län. Utan nu är det mest en fråga om liksom hur ser blommorna ut som vi kan skaka fram. För ja, alltså det finns blommor. Vi odlar jättemycket blommor i växthuset. Just nu är drygt 3100 tulpaner på gång till exempel. Och vi har lite andra lökväxter och ja, men det växer så det knakar, och vi kan göra buketter så som är jättefina, och det är väldigt, väldigt kul. Jag är ju mest vurmar liksom för det ätbara annars, men just tulpaner tycker jag är så sjukt roligt. Jag vet inte varför riktigt det, jag skulle säkert kunna motivera varför de har placerat sig så högt liksom på min lista över roliga växter att odla. Men alltså bara sammantaget, det är en rolig, utmanande växt, och de är så otroligt vackra. Och enkla, man behöver liksom inte kombinera tulpaner med så mycket annat för att det ska bli fint. Och det är väl lite det som jag har lust att ta fasta på när jag ska visa någonting blommigt från handelsträdgården för den här veckan, alltså vecka 2 i januari. För nu är det väl tulpaner som är liksom vår grej. Och jag fick en fråga från Johan som följer oss, jag tror att det var Johan, som ville att jag skulle visa lite om tulpaner som vi säljer nu på lök. Och det vill jag jättegärna göra. Be mig säga något om tulpaner, och jag har gjort. Jag ska hämta lite och göra i ordning lite här, så ska vi se vad vi kan hitta på med tulpanerna. Just nu säljer vi tulpaner som är packade 5 och 5, och alla tulpaner har lök kvar. Och när jag visar växter och också när vi säljer tulpaner, så är jag ganska noga med att det får inte vara för fint, utan det ska synas att de här tulpanerna har odlats och att de växer i jord. Det är exklusivt därför att många tulpaner odlas i liksom någon form av vätska, så odlas inte i jord, och när de odlas i jord så utvecklas de på ett väldigt, väldigt fint sätt och ger stora bra möjligheter. De är dock lite svårare att hantera, men det här tycker vi är det bästa. Vi säljer tulpaner här i butiken när vi har öppet. Vi säljer också tulpaner på nätet,
Och jag verkligen skickar med till alla er som är nyfikna, tycker att det ser fint ut eller bara har lust att göra något kul. Inköp, lyxa till vardagen lite. Köp ett knippe tulpaner från Skillnadens. Det kommer vara en fin upplevelse, det garanterar jag. Det finns en länk här uppe till produkten i webbutiken. Och länk också i beskrivningen. Och när ni beställer på webbutiken så är det 2 stycken sådana här knippen som levereras i en fin låda. Och det är anledningen till att vi skickar dem i 10-pack och inte i 5-pack, helt enkelt för att det är dåligt utnyttjande av tid och plats och frakt att bara skicka 5. När vi väl gör oss omaket att liksom paketera och det extra arbetet, så vill vi få igen lön för mödan, helt enkelt. Så därför säljer vi dem i 10-pack. I butiken här så går de att köpa på 5-pack. Och hur ser de ut och hur gör man? Så här ser de alltså ut. Jag ska försöka att inte prata på en stund, så ska ni få höra hur de låter också. Klassiska tulpankrispet. Visst är det härligt? En tulpan som man vanligtvis köper i affären har ju inte löken kvar. Men många tycker att det är väldigt exklusivt och fint att få lov att köpa en växt där löken är kvar. Så därför erbjuder vi det också. Och det kan vi göra nu under, vad kan det vara? Ja, vi får se lite, det beror lite grann på hur mycket ni köper nämligen. När vi har väldigt, väldigt mycket tulpaner att hantera, så är det väldigt platsineffektivt. Det tar stor plats och det är omständigt att lagra tulpaner när de är skördade och har löken kvar. Men om vi får liksom snurr på det här och folk beställer tulpaner och handlar mycket av oss här i butik, då har vi möjlighet att ha tulpaner på lök under mycket längre tid. Men annars är det ofta så att när vi skördar liksom hundratals tulpaner varje dag, så är det svårt för oss att liksom härbärgera dem med löken kvar. Men när ni köper tulpanerna från oss med löken kvar, hur gör man med dem då när man kommer hem? Man tar sin tulpan och man sköljer av jorden. Och det kan man göra till exempel genom att doppa tulpanerna i en hink med vatten eller någonting och skölja av dem. Eller om man har en grov vask liksom, så kan man eftersskölja dem där också. Och då försöker man ta bort så mycket jord som möjligt runt löken. Själv har ju vi en sån här där man får slaska på lite, så att jag ska skölja några stycken under rinnande vatten. Men först ska jag värma mig lite med lite te. Så nu har jag sköljt rötterna och sen har jag sköljt löken så att det inte ligger jord och sand och sånt från odlingsplatsen kvar. Och det här är faktiskt allt som man behöver göra med sina tulpaner när man köper tulpaner på lök. Nu är de redo att användas på ett eller annat sätt. Och när jag gör de här videorna och när jag gör videor på Instagram och visar om blommor som vi odlar här på Handelsträdgården, så tycker jag att det är jättekul att göra stora buketter. Det är liksom för att jag tycker att det är kul.
Stora buketter är skitsvårt att ha hemma. Ofta har man ingen plats för stora liksom biffiga saker som är så där yviga och Instagramsnygga. Och det är en sak som har talat till mig väldigt, väldigt mycket när det gäller det arbete som Anna-Stina har gjort här på Handelsträdgården under 30 års tid. Och där hon också passar vidare mycket av det, sina kunskaper och erfarenheter till mig som tar över. Och det som har liksom, det som jag tar till mig jättemycket av och som verkligen värmer och som jag vill göra och föra vidare, det är att Handelsträdgården har en liten mission av att blommor ska vara tillgängliga för alla. Och att alla ska kunna ha någon liten blomma hemma. När man köper en bukett som är väldigt stor, då kan det ju gå på liksom 1000 kronor. Det är ju ingen som har råd med det. En vanlig arbetande människa, småbarnsförälder eller pensionär. Så. Men man har råd att köpa något litet som blommar. Och att köpa några tulpaner och sätta i en vas, de behöver man faktiskt inte komplettera med någonting annat. Det kan vara någon liten kvist utomhus eller så, som man kan plocka. Men tulpanerna räcker. Och när man köper dem från en liten odlare som vi är, då får man tulpanen oftast i ett väldigt knoppigt stadie. Och med löken kvar på så har tulpanen allting som den behöver för att utvecklas till en maffig blomma under tiden som den står i vas hemma. Så det är liksom ett litet skådespel som man får när man köper en blomma från en odlare likt vår. Och det finns många sådana i Sverige. Så ni ska verkligen måna om att hitta en bra leverantör av den här typen av växter. Så dagens blommor från Skillnadens är så himla enkelt som tulpaner på lök i en vas. Det är ingen stor bukett, inget stort arrangemang. Det är ett gäng tulpaner i en vas. Här är några av dem som har bara stått lite för show i butiken under helgen. Jag tycker att de här cylindervaserna är jättefina. Det finns många olika varianter. Den här är, vad kan den vara, 10, 20, 25 cm och kanske 11 cm eller 10 cm bred. En ganska nätt historia. Och jag tar vasen, jag diskar ur den och jag fyller upp med några centimeter vatten bara i botten. Ingenting mer. När den står still sen så hålls de på plats. Och svårare än så tänker jag inte göra veckans blommor från Handelsträdgården här i Kalvsvik. Det här är så jäkla elegant och det är så himla snyggt på bordet. Och man får, jag tror kanske att det är samma person som har önskat sig tulpaner på lök som har sagt, ja men du säger ju rätt ofta att man får dåndimpen. Det skulle jag vilja ha som ett citat på en väska. Men jag måste få i sammanhanget berätta hur det här med blommorna har varit för mig när jag började förbereda mig för att ta över Handelsträdgården. Och det som hände då var att jag kom hit och mestadels är intresserad av att odla grönsaker. Har inte så mycket relation till den här typen av växter, tulpaner, narcisser eller sommarblommor överlag som används i snitt. Jag har varit duktig på att odla sommarblommor men jag har aldrig
aldrig brytt mig om att ha saker i vas liksom. Eller arrangera och liksom jobba med blommor på det sättet. Och när möjligheten för mig dök upp att sätta mig in i verksamheten och förbereda mig för att ta över Handelsträdgården. Detta var 2020 och 2021 som jag gjorde det arbetet. Då praktiserade jag ju här, så jag kom hit en, två gånger i månaden löpande under den här tiden. Och jobbade tillsammans med Anna-Stina. Och under den tiden som det fanns blommor då, lokalt odlade från gården, så tog jag ju också med mig på Anna-Stinas uppmaning att nu är det tulpandags, liksom, nu ska du ta med dig här. Och tog hem mycket och tittade på det. Och just tulpaner kände sådär, bara, ska jag verkligen? För jag har aldrig köpt tulpaner från matbutiken, för jag tycker liksom inte riktigt... Det är inget så som direkt liksom talar till mig. Men de tulpanerna som kom från Anna-Stina, det var som en hel berättelse liksom rymdes i de här blommorna. När man kommer hem med en växt som ser ut liksom så här, där man knappt anar att det är en blomma i, men ni ser precis att den har liksom spruckit upp där. Och det är det här bästa stadiet att skörda tulpanerna. Och så sätter man den i lite vatten hemma. Och sen bit för bit, sakta, sakta, dag för dag, så spricker det upp lite. Och under 2 veckors tid så njuter man av en förvandling varje dag. Och de här blommorna som ser lite annorlunda ut för varje dag som går. Det är magiskt. Och det är som om hela den här växten berättar liksom en historia för varje liten förändring som går. Och en klassiker hemma, det är ju att jag har de här tulpanerna på matbordet och vi äter. Sen går resten av familjen från matbordet. Vad ska du göra? Jag ska sitta här och ska titta på mina tulpaner. Och så gör jag det. Och det är så otroligt avkopplande, det är så vackert. Och jag gör också tillägget att många av de tulpaner som vi odlar, särskilt Avantgarde, den här tulpanen som jag har arrangerat här. Det är en krämfärgad tulpan. Nu har jag inget ex som är i blom. Det var ju lite synd, men det får ni se vid ett annat tillfälle. Så den är lite ljus, citrongul kan man säga. Och den är dubbel och den doftar. De flesta av tulpanerna som vi odlar, de är såna här lite mer exklusiva sorter som är dubbla pionblommande, fransiga, papegojtulpaner. Alltså de har någonting som är det där lilla extra. Och just doften är magisk när det gäller Avantgarde. Så då sitter jag där och så tittar jag på mina tulpaner och sen säger jag, känner ni hur det doftar när de går förbi? Och nu när det är så förbaskat kallt så har vi i köket så har vi en sån här fläkt som står på vedspisen som drivs av värme. Och då sitter jag precis liksom i vinddraget från den där fläkten och som är tulpanerna mellan mig och vedspisen så att jag får liksom den här ljuva citrondoften. Det är så härligt. Så enkelt som att en cylindervas, packa upp sina tulpaner, bara sätta ett fåtal så här. 3 stycken ryms i den här lilla historien, kan man sätta 2 stycken i en annan om man köper ett 5-pack. Och sen varje dag njuta av dem. Jag vill gärna tillägga, berätta en sista grej. Och det är att när man köper tulpaner från en liten lokal odlare så som vi är, eller någon annan, så här tidigt på året, så kan det hända att man får en liten tulpan på skälk som inte är så lång. Den här till exempel är lite kortare, den ser lång ut i bild, men den är 10, kanske 25 centimeter. Och de här kortisarna, de passar jättefint att ha på lök, för de blir väldigt kompakta och fina. Men det man ska komma ihåg är att tulpaner har den egenheten att de växer också när de står i vas. Den här tulpanen är en långis, prior, röd, och den var också kort när den skördades. Men en tulpan kan växa lätt 10, nästan 20 centimeter när den står i vas, beroende på vilken sort det är. Så att
Du ska inte bli besviken om du får en tulpan som ser lite kort ut, utan de kommer att växa. Och en jättefin sak att göra, och nu har jag ingen sån vas tillgänglig, men vi har en del vaser som är så här, cylindervaser, som är jättehöga. Och om man har en hög vas så kan man sätta tulpaner inuti själva vasen och arrangera dem utan att de liksom tittar upp ovanför. Och då blir det nästan som en liten glasbubbla och som är de här tulpanerna i, och det är så himla vackert. När man har njutit av sin tulpan som man har shoppat med löken kvar, då har man en del av nöjet kvar, därför att man kan återanvända den här löken. Och det man gör då är att man försiktigt nyper av själva blomman. Man behöver inte kapa blomman liksom långt ner på skälken, utan man behåller så mycket av skälken som möjligt och bara tar bort blomman. Därmed så vissnar själva blomman, växten, och den energi som finns i bladen och i skälken går tillbaka ner i löken. Så man tar bort löken från vattnet och bara lägger den i en hink eller någonting och knipsar bort blomman. Och sen får den ligga där tills det blir frostfritt ute och man kan gräva ner sina tulpaner. Så det jag gör hemma är att jag har liksom hinkar, så bara langar jag ner gamla lökväxter där i. Och sen gräver jag ett hål någonstans i trädgården och gräver ner dem. Och så kommer de upp sen igen då. Första året så brukar det oftast bli en massa blad. Och du ser här att den har en massa små sidoskott där. Och det är liksom de nya små lökarna som är på gång. Och så småningom så dör liksom den stora löken och så kommer de här sidoskotten och bildar nya lökar som inte bildar nya blommor kanske år ett, utan kanske kommer år två eller år tre. Men om man har en rejäl samling med lökar så kan man garanterat få massor med fina blommor. Vi säljer också begagnade lökar här på Handelsträdgården. Så om man kommer hit så kan man köpa sig ett gäng begagnade lökar. De kostar 1 krona styck. Och vi kommer också att skicka begagnade lökar när vi har samlat på oss ett gäng. Som man kan köpa per kilo i webbutiken. Vi får se hur vi arrangerar detta bara. Så, om ni undrar om man kan höra av sig till Handelsträdgården och köpa lokalt odlade snittblommor vecka 2 i januari, så är svaret ja. Och de blommor som vi kan tillhandahålla är just nu i första hand tulpaner. Vi har 3 sorter som vi skördar nu. Nästa vecka kommer det ännu fler. Då är det också några dubbla som är på G. Och som sagt, om ni inte har någon lokal tulpanodlare i närheten som kan ge er tulpaner på lök, så kan ni gärna gå in på www.sarabackmo.se. Klicka er vidare till webbutiken och handla tulpaner av oss på webben. Så är det med det. Nu ska jag packa ihop mig och ta helg. Tack för att ni följer med i den här serien. Ni följer oss på Instagram, Skillnadens Handelsträdgård, och min privata odling följer ni i Skillnadens kanaler på Instagram och på sarabackmo.se, där jag har min blogg också. Tack för idag, ha det gott allihopa och lycka till med era tulpaner. Njut av dem. Hej då!